30 beräknar tandläkare värdet för uttrycket om x är lika med 2,990. Okej, okay. Då har vi 9. Slutar här med x upphöjt till 2. Dividerat med 3. Slutar här med x. Så har vi den här. Kan du förenkla? Kan du faktorisera? 9. 3 menade jag. Addera med x. Sen 3. Subtraher med x. Därför det är konjugat regeln omvänt då. Sen vi har 3 subtraher med x. Och det här blir 1. Så har vi 3 addera med x. Och x är lika med 2,999. Så har vi 3 addera med 2,999 är 5,999.